Strax innan Lärje nu faktiskt, även om det är påsläppt där, så är det rejäla köer hela vägen på 45.
dödläget i riksdagen fick parodiska uttryck. Om någon sida inte fick majoritet gick ärendet till lottning. Statsministerns uppgift blev därför att i högre grad än tidigare förhandla fram majoritetsöverenskommelser över blockgränsen.